Ulrik var en pojke som gav slottet sitt namn. En ängel som håller honom har svarta vingar. Varför? I 400 år har spännande personer bott här och många spår har de lämnat efter sig. En dammtrasa som någon glömt, det finns ledtrådar på den. Här finns en gammal teater, en magisk park och ett kungligt växthus. Och bakom gamla dörrar finns magiska rum. Här finns en skatt i en låst kista. 4 nycklar behövs för att öppna den. Och någon vill att du ska svara på frågor för att få nycklarna till skatten. Vilka föreställer porträtten? Vart går samtalen från telefonen på väggen? Och vem ser den praktfulla vagnen? Ta reda på svaren och vad som döljer sig i skattkistan. Välkommen att spela Kultur Quiz på Ulriksdal.